Fullt fokus på fonder i det här klippet. Vi ger dig tipsen för att lyckas med fondsparande. Inte minst, vad är en rimlig avgift egentligen? Och hur ska man tänka kring aktiva versus passiva fonder? Och hänger du med hela vägen mot slutet så går vi igenom de vanliga fondfällorna och hur du undviker dem. Det här vill du inte missa. Nu kör vi igång. Vi ska ta och reda ut allting kring fondsparande. Det du behöver veta för att lyckas med ditt fondsparande. Och jag börjar med frågan, Frida. Aktiva eller passiva fonder? Det är en sån sak man hör. Vad är skillnaden? Stor skillnad. Eh, passiva fonder, ja, då handlar det helt enkelt om passiv förvaltning. Det är inte en människa egentligen av kött och blod som förvaltar, utan eh, fonden kommer att gå precis som börsen. Det här till en väldigt låg avgift, vilket är en stor fördel. Då aktiv förvaltning, ja, då får du betala lite mer, för då är det ju faktiskt en förvaltare som sitter och väljer ut de bästa aktierna eller vad det nu kan vara för tillgångsslag som det handlar om. Eh, så det är en skillnad, stor skillnad i pris, men stor skillnad också i vad man tror att fonden kan ge, som sagt, en Passiv fond, en indexfond, kommer att gå som börsen. En aktiv förvaltad fond kan ju gå bättre, men också sämre. Och det är ju där som svårigheten ligger. Hur ska man veta vilken som kommer gå bättre och vilken som kommer gå sämre? Mm. Så en passiv fond, ibland kallas ju den för indexfond. Mm. Det är ju lite samma sak synonymer. Sådär. Ja. För det den passiva gör, det är ju den här datorn, en server som är programmerad att bara följa, ett index. Ja. Och du säger att den kommer gå som börsen. Men det beror på lite vilket index den följer. Absolut, och det där är jätteviktigt. Därför att vi, vi har indexfonder i Sverige som är Sverigefonder ja. som eh, går väldigt olika. Därför att de följer olika index som följer Stockholmsbörsen. Vi har några indexfonder som följer OMXS30 och då har vi storbolagen. Då, helt enkelt. då får man inte med... De 30, 30 liksom. mest omsatta aktierna. Och då får du inte med liksom småbolagen. Och sen så har vi de indexfonder som följer de 100 och några som följer de ännu mer, 150-200. Så att Då får du ju en bredare fond helt enkelt. Och Det där kan göra ganska stor skillnad faktiskt på avkastningen. Så att Det är också viktigt att ha med sig när man väljer indexfond. Alltså det är inte bara per automatik att en indexfond är alltid samma som en annan indexfond fast man tror det, ja. därför att de ska ju gå som börsen. Men som sagt, som du säger, det finns olika index ja. eh, som kan göra skillnad, helt enkelt, på avkastningen. Och är det en globalfond, där ja, då följer det liksom de största bolagen mm. i hela världen. Mm. Är det en småbolagsindexfond, där ja, då följer det små bolag, ett förutbestämt mm. index. Men titta på indexets ja. sammansättning, det är väl det. Och det gäller kanske särskilt globalfonden. Eh, om man nu tror att eh, en indexfond som placerar globalt sprider ut placeringarna jämnt över hela världen, så funkar det inte riktigt så utan det är väldigt stor del i USA. Alltså det är kanske är 60% i USA. Men det, även där kan det ju vara skillnad. Några indexfonder mm. har 50% i USA och mm. nån har Ja, men det är lite 60%. skillnad. Precis, det är lite och det skillnad. ger ändå någon form av skillnad på marginalen. Mm. Mm. Ja, men det gör det. Men titta på sammansättningen bara. Det, det är ju viktigt. Ja. Mm. Men det man kan säga generellt sett om indexfonder, passiva fonder, är att de ändå är billigare. Precis, och det är den stora fördelen. Och det är därför de lämpar sig ofta väldigt bra, tycker jag, som bas i en fondportfölj. Och det här är både för nybörjare, men även ämen, de som har investerat länge, som har stor erfarenhet, har ju faktiskt indexfonder som en bas. Just när det gäller globalfonder, exempelvis, då lämpar sig indexfonder väldigt bra mm. därför att aktiva förvaltare som placerar globalt har svårt att överavkasta, överträffa index. Det har forskning visat. så att Det lämpar sig bra helt enkelt med indexförvaltning när det gäller globala placeringar. Och jag tänker också så här, Det fina med det är ju att du vet vad du får. Mm. Du får ju ett index. Sen vet du aldrig hur det indexet kommer att gå. Men du vet i alla fall att mm. är det en Sverigefond då kommer du ha de större bolagen mm. i Sverige. Sen som sagt, då, kolla på om det är alla storbolag eller nischade storbolag. Mm. Väljer du en småbolagsindexfond Ja, men då vet att du kommer att få mindre bolag. De är generellt sett mer volatila, mm. men ger ju lite mer avkastning, för det är ju mindre bolag som växer mer än stora, yeah. jämfört med en storbolag. Mm. Och, och vill du ha superbred diversifiering så väljer man en global indexfond. för då får man spritt över hela mm. världen, men då förvisso ganska mycket koncentrerat i USA. Yeah. Men, men det är ju det ganska fina med indexfonder, att du vet vad du får mm. och du kan välja det där. Mm. Aktiva fonder, där vet du ju inte riktigt hur de kommer att vara exponerade. Utan man tar ju kanske ett bett på att jag tror på den här förvaltaren. Mm. Eller den sektorn som de är nischade mot. Mm. Om det är medicinteknik eller om jag vet att det här är en duktig småbolagsförvaltare. Det, det, det är ju verkligen som du säger, att det är ett bett på någonting. Eh, hos den fonden som gör att du tror att det är värt att betala en högre avgift. För det är det som är en stor skillnad. då Den aktiva fonden, såklart, inte konstigt, tar ut en högre avgift eftersom det faktiskt är förvaltare som sitter och väljer ut de bästa aktierna. Och det lämpar sig rätt bra om det just är som du säger en branschfond, en smalare landfond. Ja, men då passar då passar en aktiv förvaltning bra. Då kan man kanske slå börsen, men långt ifrån alla gör det. Långt ifrån alla gör det och det är, där, det, är det som är det svåra faktiskt. Och Det är därför som aktiv förvaltning kräver lite, lite research. Ja. faktiskt. Eh, för att du ska hitta rätt, för att du inte ska råka gå på en fondmina. En fondmina, det är om man köper en fond som säger sig vara aktiv men som inte är det på riktigt. Ah. Alltså som prissätter sig, som tar ut en avgift som om den vore aktiv, halv procent ungefär. Ja, det är liksom en ganska typisk avgift för en aktivt förvaltad aktiefond. Eh, men om det är så att den fonden placerar ungefär som index, då har ju den fonden omöjliggjort eh, en övrig, överavkastning ja. över index för att sammansättningen är för lik. Ja. Det är rätt vanligt faktiskt. Får man tyvärr. göra så där då, eller? Eh, det finns tyvärr inget regelverk som säger att det är förbjudet. Eh, däremot så har det ju vidtagits åtgärder nu. att eh, Fonden måste tydligare redovisa sin aktivitetsgrad som det heter för spararna. Eh, där man måste berätta men på vilket sätt är just vi aktiva och, och det finns lite nyckeltal och så. Men det är just vissa nyckeltal som är ledtråden här för dig som ja. sparare. Hur du ska skilja de här agnarna från vetet lite grann så att du inte går på den här. Att du tror att du köper någonting och får någonting annat helt enkelt. Och vilka är de nyckeltalen? Det är till och börja med tracking error. Ja. Där tittar du på hur fondens avkastning skiljer sig från jämförelseindexet avkastning. Det är en ledtråd. Är avkastningen väldigt lik, då är det en ledtråd. Du kanske du ska titta vidare helt enkelt. Om avkastningen är väldigt lik, är det så att fonden är väldigt lik? index, helt enkelt, ja, då kan du lika gärna köpa indexfonden eh, ja. och, och inte den här dyrare fonden helt enkelt. tracking error Tracking error. Ja. Sen kan man gå vidare. Titta på Active share. Det, där tittar man på hur fonden är eh, sammansatt, helt enkelt, vilka aktier som fonden äger jämfört med vilka aktier som ingår i index. Eh, och, och äger fonden exakt samma aktier i ungefär samma viktning också, ja, då är det ju en indexfond. Ja. Och då bör den också gå som index. Och då går den som index och då är den inte värd en högre prislapp för då kan du lika gärna köpa en indexfond. Ja. Så det här är två superviktiga ledtrådar faktiskt som jag tycker är viktiga att kolla innan man köper en aktivt förvaltad fond. Och, och tipset där är ju att Försöka avslöja om de ligger alldeles för nära index. För någon mm. överlappning mot index lär det ju finnas. Ja, och det där är en, liten inte... ut... Nej, precis. Det är en liten utmaning också för aktiva förvaltare. Att de inte får vara för lika index, med samtidigt. Ja, men samtidigt, Stockholmsbörsen är inte världens största. Det finns ju ja. de aktier som... Det finns bara så många. Liksom. Ja, men exakt. Så att det, det är klart att det finns en problematik. Ja. Någon överlappning kommer att vara, ja. helt enkelt. Men se till att den här Active Share, den ska vara över 60, gärna. Ja. Eh, åtminstone över 50, gärna över 60. Eh, tracking error, gärna över 3, eh, helst över 4. Ah, bra så medskick. Då har, man, ja. då har man hittat en fond som är aktiv på riktigt. Ja, men där är några bra nyckeltal för att lista ut. Sen är det ju, eh, liksom, man får fundera på, tror jag, på förvaltaren. Mm. Har de en, en historik av att faktiskt ha levererat en god avkastning? Levererat i linje med vad de har ungefär liksom, pratat om och så där. Mm. Så det är också ett nyckeltal. Eh, ett annat är ju, kolla avgiften. Det är ofta den här liksom, det man mest pratar om när det kommer till fonder. Mm. Och jag tänker så här, vad, om vi bara börjar med avgift. Den kan ju komma i lite olika konstellationer. Ibland mm. hör man talas om eh, liksom prestationsbaserad mm. avgift och ibland kan det till och med finnas en köp och säljavgift. Mm. Båda de två är ju ganska så ovanliga mm. och de är allt som oftast vad man kallar för specialfonder. Hedgefonder, Hedgefonder. eller 8, liknande. Ja. De är mycket färre i antalet, har mycket friare regler. Där kanske man ska fundera både en och två gånger. Om jag, liksom, vad är det jag får för de här extra avgifterna mm. som jag betalar? Mm. Men annars så, i de flesta fall så finns det den där förvaltningsavgiften. Mm. Som det inte räcker att titta på? Nej. Eller? Utan det är ju den där årliga avgiften mm. som är bättre att kolla på. Just det, för då får du med ja, alla kostnader. Alla kostnader. Precis. Det är precis. Så förvaltningsavgift och årlig avgift. Det, där, det är egentligen typ samma sak. Mm. För Du kommer inte betala båda dem, men de kan ju skilja mm. sig åt. Mm. Den årliga avgiften är ju vad du faktiskt har betalat mm. i den där fonden. Så den är ju kanske den mest rättvisande. Vad som har blivit avgiften de senaste åren, att det är, ja. eller senaste året. Att det är, mm. Ja. Så årlig avgift. Är det värt att kolla på och, och sen då eh, förstå att den kan ju bli någonting annat nästa år mm. om det har tagits ut mycket transaktionsavgifter och så vidare. Men däromkring är vad det kommer att kosta. Den anges ju på årsbasis, men den tas ju faktiskt ut då en 365 del varje dag. Mm. Men man anger den på årsbasis för att det ska vara lätt att jämföra fonder emellan. Har du två Sverigefonder och en kostar 1 och den andra kostar 1,5 mm. Då kan du lätt jämföra. Okej, okay, vad är det jag får? Vad är det jag betalar för? För Det är lite AO. Alltså Det som vi säger nu, att, eh, att fondavgiften tas ut varje dag, det är ju inte egentligen någonting man måste tänka på. Nej, nej. nej. Det bara sköts automatiskt. Det sköts automatiskt. Men det man måste tänka är precis det. Jämföra fonder är ju superviktigt just med tanke på avgifterna. Eh, avkastningen självklart, även om historiken är ju ingen garanti. Eh, och Det är därför man kanske tjatar så mycket om avgiften för det är ju en faktor man känner till. Ja. Alltså Avkastningen kan vi inte veta någonting om. Vi kan veta om förvaltarna har gjort ett bra jobb tidigare. Vi kan eh, gå tillbaka och titta hur den enskilda alltså personen då har presterat tidigare. Eh, men, men det är fortfarande någonting som handlar om historia. Ja. Medan avgiften, den står ju där. Den, den, är, den, är, den ganska är ganska tydlig. Så det är Men, därför den är så viktig också. En vanlig fråga som dyker upp då är ju, vad är en rimlig avgift? Mm. Hur mycket är för mycket och hur lite är billigt? Mm. Finns det liksom sådant? Du sa en vanlig aktivt förvaltad mm. Sverigefond, 1,5 procent mm. ungefär. Mm. Ungefär så. Sen kan det ju vara någon som kostar lite mer och någon mm. som kostar lite mindre. Och börjar det bli liksom upp mot två. Ja. Så är det en hög avgift, tycker ja. jag. Eh, då får man verkligen fundera. Vad exakt är det som jag vill ha av den här fonden som jag inte kan få någon annanstans? Vad är det som gör att jag är beredd att betala så här mycket? Så det är verkligen Ställ dig själv många frågor innan du tycker att 2 är rimligt. Men så okay, 2 är lite dyrt, 1,5 är ganska vanligt. Men det är bara en halv procentenhet mm. skillnad. Spelar det så mycket roll? Ja, det, är det, det, gör. det kan ju slå ja. väldigt mycket. faktiskt ja. Över tid så, så gör ju den här eh, halva procentenheten väldigt stor skillnad. Så att ja. det, det spelar väldigt stor roll. Sen finns det ju en annan eh, avgiftsnivå som är just indexfondsnivåerna som är 0,3 omkring, tror jag ja. snittet är. Eh, man kan komma ännu billigare undan. brukar kunna hitta 0,2 också. Ja. Om man ska hitta de allra billigaste. 0,4 brukar jag säga är max för en indexfond. Ja. Eh, omkring ligger de. Så betala inte mer än 0,4 för en indexfond, men gärna 0,3 eller under. Det, låter, det är väldigt supertydligt. Ja, det är tydligt. Och, och än en gång då, ja, men om en aktiv förvaltad kostar 1,5 mm. och säger att man kan hitta en indexfond för 0,3 mm. där har du 1,2 mm. procentenheters skillnad. Det är en uppförsbacke. För förvaltaren? Förbake. Ja. Aha. För du vet att du kan få börsen mm. för nästan gratis, mm. i vissa fall till och med utan förvaltningsavgift. Den här aktivt förvaltade fonden, där måste ju verkligen göra ett bra jobb mm. för att motivera den här extra procentenheten. Mm. Mm. För det är inte bara en procent, utan ackumulerat över tiden så behöver den där se till att mm. göra ett riktigt bra jobb mm. för att det ska motivera dig för, för mig som Precis. sparare. Och därav de här frågorna som man måste ställa till sig själv. Då, att Varför tror du att den här förvaltaren kommer att göra så pass bra jobb att förvaltaren kommer att ta igen det där uppförsbacket med att man ligger med en avgift då, och sen överpresterar också utöver det förstås. Det är liksom kontrollfrågor tycker jag som man ska ställa till sig själv. och Sen kanske ja. man har ett bra svar för att jag vill ha den här inriktningen. Jag tror att den här förvaltaren är bra. Den här branschen tror jag på. Det kan finnas väldigt bra svar. Ja. Jag tycker att oftast så är inte svaret ”nej, men jag tycker att den här globalfonden verkar bättre”. Den här aktivt globalfonden ja. verkar bättre än den här indexglobalfonden. Utan det är verkligen så här. Det är en speciell inriktning. En smartare inriktning som, som motiverar helt enkelt aktiv förvaltning, tycker jag. Och man kan ju tänka också lite sådär hela sin fondportfölj. Man kanske har en, två, tre indexfonder kompletterat med en, två aktiva. Mm. Mm. Då blir ju helhetsavgiften du betalar mm. lite lägre än en och en halv. Du har några index och du har någon aktiv. Exakt. Så kanske portföljens avgift i sin helhet blir 0,75 eller 0,8. Exakt. Det beror lite tänk, på hur viktar. Exakt, tänk, verkligen. Tänk snittavgift. Alltså jag brukar tänka på fondportföljen som en smörgås. Brödet i globalfonden, billig indexfond. Där lägger du merparten. kanske är så här 60 eller någonting som ligger i den. Sen toppar du med påläggen. Alltså den lilla paprikaskivan överst på mackan. Ja. Den är den här dyra, lite speciella fonden som du ja, man tror kan, nog kan ge någonting. Men det är inte där du lägger den stora delen. helt enkelt. Den bygger på från den här mackan. Ja, men det är en bra jämförelse. Ja. Man får se helheten helt enkelt. Ja. Vilken frukost man nu gillar bäst, om man använder olika metaforer. Men <laughs> jag förstår i alla fall. Men, men nu har vi pratat om vad man kallar för så här vanliga fonder. Sen har det ju dykt upp på senare år, de där ETFerna mm. Börshandlade fonder. Mm. Ska vi inte bara reda ut det här? Vad är skillnaden på en ETF och en vanlig fond? Vi en ETF är ju noterad som en aktie. Alltså den är börsnoterad fast det är en fond helt enkelt. och Det gör att den handlas i realtid. Ja. Ja, en liksom... vanlig fond, det tar en till två, tre dagar innan mm. köpet liksom har gått igenom. Lite besyns. trögare, helt Lite enkelt. Ja. Medan ETF -en, då får den direkt. Ja, exakt, så det är ett väldigt smidigt sätt att få en bred exponering väldigt snabbt och snabbt ta sig ur den exponeringen också. Ja. Och sen brukar ju ETFer vara av indexkaraktär, mm. alltså att det är som en indexfond. Mm. Och kanske då fördelen är att du får ytterligare lite mer så där globalt perspektiv. Du kan till och med hitta indexmarknader, mm. alltså i enskilda länder runt om. Du kan hitta lite olika sektorer. Mm. Man kan liksom bygga en teknologi eller en miljöfond. Mm. Eller... En viss bransch viss i ett visst land. Alltså det, ja. det finns ju en oändlig, no verkligen, eh, uppsjö olika etf -er. Och där fördelen är att du får den här enkla exponeringen ja. till ett ja, en lågt pris. Ja, en låg förvaltningsavgift. Mm. Så det är egentligen indexfonder. Mm. De, det, är, det är vad man kan liksom jämföra dem mot. Det kan finnas någon aktiv förvaltare förvaltad ETF, men de är väldigt få till mm. antalet. Så att samma princip där. Fundera på vad är det för index du får? Vad kostade den? Mm. Eh, vad kostade dig? Och, och i slutändan, är det tillräckligt med diversifiering? Mm. Tror du på den där exponeringen? Exakt, som byggstenar helt enkelt, ja. där innehaven ska komplettera varandra, men där också du får tänka på vad blir den totala vad blir snittet, snittavgiften? Hur ofta ska man utvärdera sina fonder? Eh, när bör man se över och fundera på, ska jag byta ut eller ska jag behålla? För jag tänker att så här, för många är ju fondsparande, man bara sätter igång mm. det, ser mm. till att månadsspara och sen ska jag bara ticka på. För det är ju det ja. man vill få igång, maskineriet. Ja, men exakt. Men någon eh, gång kan det vara bra att stanna upp och bara fundera. Ja, jag tycker också man kan faktiskt vara rätt aktiv med fonder också, även om det är så att det, det finns en tröghet i det som inte finns när man handlar med aktier. Men, men du kan vara rätt aktiv med fonder. Du tror på en viss marknad nu kommande... Eh, ja, men, säg att du tror på Rysslands fonder här nu precis under våren eller vad det nu kan vara. Eh, alltså, det går ju att vara rätt aktiv också. Men för, de alla, för väldigt många så är ju fondsparande ett sätt att som du säger få igång ett sparande och liksom bara låta det löpa på. Jag tycker att åtminstone, det här minimum, en gång om året måste man titta till sina fonder. Därför det som kan ha hänt under ett år, exempelvis då, det är att man har en fördelning eh, mellan exempelvis aktier, alltså aktiefonder, räntefonder, så har man en fördelning som man är bekväm med. Vi säger för enkelhetens skull 50 aktiefond, 50 räntefond. Eh, är det så att eh, börsen har gått väldigt bra under det här året, första året som du har sparat, ja, då har ju aktieandelen ökat. Det. Så Det man bör göra varje år, minimum, är ju att se över att man fortfarande har samma fördelning. Och ja, se över om man behöver rebalansera, som det heter. Det vill säga få tillbaka den ursprungliga fördelningen, om det nu är det man vill ha. Ja, för Har det gått upp så behöver du ju då alltså sälja aktiefonder ja. och köpa räntefonder. Ja, exakt. Eller bara sätta in pengar i räntefonder kommande månader. Eller hur man nu väljer att göra det. där. Ja. Så, att, så att se över att inte fördelningen har blivit väldigt konstig. Men en annan sak också, alltså, eh, det här gäller ju kanske mest tycker jag, indexfonder. Mm. Eh, har du valt aktiv förvaltning i väldigt smala fonder, då behöver du vara mer aktiv tycker jag ja. och utvärdera, framförallt om den här aktiva fonden var värd sin avgift. Ja. Och det, den nischen eller branschen, sektorn som just det här tror på, mm. har den liksom kommit igång? Ser det fortfarande lika lovande ut framöver? Mm. Det här blir ju per definition ett mer aktivt beslut. Absolut. Ja. Har du nu valt att ha ja men, ny teknik eller en specifik råvara? Mm. Då behöver du ju verkligen utvärdera att den där går i linje med vad du förväntar dig. Ja, eller om premisserna har ändrats helt enkelt. Ja. Så så det är verkligen så att det är, Du behöver vara mer aktiv. Om, alltså ju fler aktiva val desto mer krävs det att du gör uppföljningar och utvärderar helt enkelt. Så att vi har liksom å ena sidan på skalan har vi det här helt passiva som liksom löper på. Man behöver inte tänka så mycket på det. Eh, om man inte vill, om man inte tycker att det här är speciellt kul, men man vet att man vill ha ett sparande. Ja, men då går ju det att vara det går att liksom låta det löpa på bara. Men sen så finns det ju olika grader helt enkelt. Och just när man har valt en väldigt smal nisch, då är ju inte det någon köp och glöm-variant på det. Nej. Utan då krävs det ju att man säkerställer att premisserna kvarstår eller har ändrats eller vad det nu kan vara. Och sen så just att man utvärderar avgiften. Har den här, det här gett det jag trodde, helt enkelt. Ja. Och jag, jag tänker att Avslutningsvis, det är bra att veta nu, har vi pratat en hel del om aktiefonder och räntefonder. Men det finns ju även andra tillgångsklasser. Det kan vara råvaror, i vissa fall kan du komma åt fastigheter. Det kan ju vara aktiebolag, eller fastighetsbolag, men alltså också rena fastigheter eller andra tillgångsnischer. Så att fonder kan ju komma i ganska många olika former och smaker. De här nu senare, det är ju vanligt, vanligtvis är det ju aktier och räntefonder som de flesta liksom funderar på. Men i vissa fall kanske man vill diversifiera sig ytterligare, då, men säg lite råvaror. Mm. Ja, men det finns. Och det är viktigt att tänka på då, för jag får ibland frågan ska man investera i guld, är det en guldfond som gäller då? Då tycker jag att det är viktigt att poängtera att en guldfond investerar ju i guldbolag. Ja. Som är noterade på börsen. Aktier. aktier alltså. Så att det är fortfarande aktier då som det handlar om. Det vill säga, med det som följer med just aktier. Tillgångslaget. Alltså det finns en, en, en börsrisk och en bolagsspecifik risk och, och så vidare. Så det är viktigt att poängtera att ofta så är det, det är andra typer av, eller det är en speciell nisch eller det är råvaror. Men i väldigt många fall så är det ändå aktier som det handlar om. Ja, samma sak om man vill komma åt fastigheter. Det är mm. kanske är fastighetsbolag mm. som ligger i fonder. Det finns många olika färger och former. Mm. Men det här var ändå en hel del kring fondsparandet. Och min fråga till dig blir om du vill dela, skicka gärna i kommentarsfältet. Hur har du byggt upp ditt fondsparande? Hur ser fördelningen ut mellan aktiva och passiva fonder? Mellan räntor, aktier, andra tillgångsklasser? Bara dela lite tankar kring hur du har lagt upp ditt fondsparande så inspirerar vi varandra. I nästa avsnitt, då kommer vi djupdyka ner i lite principer för aktieanalys. Det vill du inte missa, så kolla in.